Hasse Mattisson är från Mercedes-Benz Malmö på plats. Vad kan vi se från Mercedes-Benz Malmö här på Åhus Beach? Ja, men vi är här med ett par av de senaste modellerna. Just nu står vi här med EQE SUV:en, lanserades för ett par veckor sedan. Fantastiskt fin SUV som går en drygt 50 mil. Perfekt som tjänstebil. Till mang elbilar, är det de som är hetast på marknaden nu eller? Ja, men så är det. Fler och fler, både privat och företag, ställer om till att köra elektriskt. Så det är det som kommer att gälla framöver nu. Och på Montegatan här har vi en annan kärra, vad är det för något? Du, här står vi vid en EQA 250 plus. En underbar bil att köra, också drygt 50 mils räckvidd. Du, när du står här på Montegatan och ser all den här rörelsen, vad tänker man då? Ja, vi ser såklart många potentiella kunder här. Nu promotar vi ju ett koncept som heter Rent Experience. Att du hyr din bil, om det så är privat eller företag, på 12 månader. Så vet du liksom, du har säkrat dig på 12 månader. Sen, vad händer på bilmarknaden? Den är liksom inte så volatil, upp och ner. Men 12 månader är safe och sen kan du ta något annat efter det. Varför sponsrar Mercedes-Benz Malmö sån här typ av arrangemang? Ja, men vi vill vara ute på event där det finns mycket folk och framförallt event av den här typen med väldigt mycket ungdomar och har rätt mycket glädje och liksom sportsliga event. Står vi gärna bakom. Vad är det för kärra här förresten? Du, detta är en GLA, en laddhybrid. Kör vi den med en drygt 6 mil på denna batteri. Sen laddar, eller så efter laddningen så blir det bensinkörning. Du står här mitt i myllret, Hasse. Vad känner du då? Oh, du. Man får lite flashback från när man själv var liten knattespelare i Husie IF. Det var det i fotboll, va? Men att vara med på de stora eventen, det var en riktig höjdare. Sommarens höjdpunkt för det. Mm. Och här står vi precis vid en av dina personliga favoriter, jag förstår. Ja, men det är det. En CLA Shooting Brake. Jäkligt snygg bil, rent ut sagt. Vad betyder Shooting Brake? Det är ju att det egentligen är en kombi, men den är lite så sluttande där bak. Okay. Du ser rutorna också, ser lite fräsigare ut än en vanlig kombi. En slags, om man är familj men vill ha sportbil alltså. Då är denna helt perfekt. Ja, lyssning alla 45-åriga pappor där hemma. Helt du, Hasse, tack för att ni är med på Åhus Beach. Självklart, tack själv.